Hej och välkomna till dagens inspirationsevent där ni kommer få höra om 7 exempel på smarta lösningar inom samhällsbyggnad. Jag vill redan nu passa på att även om temat för dagen är samhällsbyggnad så går det att använda många av lösningarna som inspiration för andra områden. Och eventet är en del av projektet Kraftsamling för AI i kommuner och civilsamhälle som vi på AI Sweden gör tillsammans med Vinnova. Jag heter Stina Livame och jobbar på AI Sweden. Och för er som inte vet så är AI Sweden Sveriges nationella center för tillämpad AI. Vi har ett tajt schema idag. Så vi går raskt in på dagens agenda. Vi kommer inleda med en kort introduktion om kraftsamlingen innan vi sen går över på inspirationspitcherna där vi har bjudit in 7 av våra partners att presentera olika case kopplat till samhällsbyggnad. Efter presentationerna så kommer vi ha öppna upp breakout rooms där ni som deltagare kan välja det rum som ni har tyckt varit av lite mera intresse där ni får möjlighet att ställa frågor till presentatörerna. Och det här gör vi i 2 olika omgångar innan vi avrundar dagens event. Vi kommer inte ha möjlighet att ta frågor under presentationerna utan se till att spara ner dem till breakout roomsen. Och med det sagt så tycker jag vi sätter igång och jag lämnar över till dig Rebecka. Varsågod. Tack så mycket Stina. Rebecka Lönnroth heter jag. Jag är programledare på AI Sweden och jag leder arbetet med den här kraftsamlingen som vi har tillsammans då med Vinnova som det här eventet idag är en del utav. Jag ska lägga några minuter på att berätta lite mer om vad kraftsamlingen är för er som kanske inte vet det sedan tidigare innan vi går över till huvudnumret idag som är de här pitcharna som vi ska få lyssna på lite senare. Men kraftsamlingen, det är en 4-årig satsning som vi gör där vi verkligen krokar arm tillsammans med Vinnova men där vi också samarbetar med SKR, Myndigheten för digital förvaltning och Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällesfrågor. Och vi gör det här i tätt samarbete med dem, dels för att vi behöver ju nå målgrupperna men också för att vi ska kunna kroka arm med andra initiativ som också pågår och få den här nationella samordningen som är så viktig. Målet med den här satsningen är att vi på olika sätt ska stimulera och stärka kommuner och civilsamhällets egen förmåga att tillgodogöra sig möjligheterna med AI. Och att just stimulera, det är väl det vi hoppas att vi ska kunna bidra med här idag med det här inspirationseventet som vi har. I kraftsamlingen så har vi sagt att vi jobbar väldigt brett och försöker samla oss kring den här frågan och för målgrupperna utifrån lite olika insatser och ingångar i den här frågan. Så vi har 6 insatsområden som vi arbetar utifrån. Vi har dels det som vi kallar för mobiliseringen. Det är det vi har fokuserat väldigt mycket nu på under våren där vi har haft ett antal event för att just skapa nyfikenhet, inspiration som vi gör här idag och en ökad förståelse för AI och också preppa våra målgrupper lite extra inför att kanske starta sitt första AI-projekt. Och Vinnovas del i den här satsningen, det är ju det som handlar om finansiering. Att man faktiskt kan också söka pengar för att starta ett första AI-projekt i ett antal utlysningar som Vinnova har. Och jag kommer nämna lite mer om det alldeles strax. AI Sweden, vi är också support för de projekt som får finansiering och vi stöttar dem lite extra. Och sen en viktig del i kraftsamlingen är att vi också ska kunna förbereda just och stötta det här med den egna förmågan så mycket som möjligt. Och där vi bygger upp strukturkapital där vi delar med oss av metoder och verktyg så att fler ska känna sig manade att påbörja sin AI-resa också på egen hand. AI Sweden är ju en arena för samarbete och det är vi också såklart i kraftsamlingen och där vi vill försöka få målgrupper att mötas och också hitta samarbetspartners. Och vi hoppas väl att vi även idag kanske kan bidra till det.
Och sen nationell samordning som är så viktigt på AI-området. Och där vi jobbar på lite olika sätt för att åstadkomma det. Som sagt, både via våra samarbetsorganisationer som vi har med i kraftsamlingen. Men också att vi har tillsammans med SKR startat upp ett AI-råd med representanter från 12 kommuner. Där vi försöker titta lite extra på för kommun-Sverige. Vilka är de gemensamma prioriteringarna och förmågorna man behöver framåt. Vi har ju under våren som sagt haft det här med mobiliseringen där vi har velat preppa lite extra för hur man ska kunna starta sin AI-resa. Och vi på AI Sweden när vi är ute och får frågan hur startar man, hur kommer man igång, så brukar vi prata utifrån den här processen ungefär. Där det handlar om att gå från medvetenhet, att också sen kunna bli inspirerad och titta på hur andra har gjort. Man behöver nå någon slags drömmafas som handlar om varför man gör någonting och vad man ska göra. Och sen planeringen såklart. Hur gör vi? Titta inåt i den egna organisationen. Men vem kan vi också göra saker tillsammans med? Och behöver vi kroka arm med någon för att åstadkomma en god start? Och sen det sista steget såklart att man måste faktiskt börja med ett första AI-projekt. Och då har vi i kraftsamlingen försökt mappa också aktiviteter mot den här processen för att just förbereda så många som möjligt inför att starta sitt första AI-projekt. Så då har vi, för att just höja medvetenheten, så ligger det ett introduktionspaket på AI.se men också på vår plattform MyAI. Och där har vi lagt ett antal utbildningar som är fritt att gå och också andra typer av inspirationslänkar. Vi har poddar bland annat där och sådär. Så där kan man gå in och titta lite mer. Dagens event handlar ju väldigt mycket om att förhoppningsvis bli inspirerad. Och där vi ju har haft en rad olika webbinarier på det temat. Vi gjorde ett identiskt event som idag för några veckor sedan där temat var interna processer och administration. Det finns inspelat, så är man nyfiken på att titta på det så går du att titta på vår YouTube-kanal. Vi har också haft ett event som handlade om det här med idégenerering, ideation. Hur tar man fram idéer och jobbar vidare med det i sin organisation? Och även det eventet finns inspelat att titta på i efterhand. Men idag ska vi som sagt fokusera på inspiration. Och innan vi går över till huvudnumret idag så vill jag bara snabbt flagga också för de här utlysningarna som Vinnova har och som pågår och taktar med kraftsamlingen. Nu finns den utlysningen som heter Starta er AI-resa öppen. Den öppnade förra veckan och stänger i september. Så att kanske kan dagens event och användningsfall användas som inspiration för att kanske också söka finansiering. Det finns också ytterligare en utlysning som ligger ute och stänger ganska snart som siktar in sig på mer uppskalningsprojekt. Så där kan ni också titta om det är så att det kan vara av intresse. Och sen till hösten kommer det ytterligare en utlysning som handlar om det här med gemensamma förmågor, gemensamma resurser och lösningar. Hur kan organisationer gå samman kring olika förmågor? Men den öppnas som sagt i höst så vi får återkomma med detaljer kring det. Men är ni nyfikna på detta så får ni också läsa på mer på Vinnovas hemsida såklart. Nog om detta. Nu är det äntligen dags för dagens huvudnummer där vi ska få lyssna på 7 exempel på hur man faktiskt kan använda AI för att åstadkomma en smartare samhällsbyggnad. Denna väldigt viktiga process. Så att vi ska takta igenom nu de här 7 olika exemplen och sen så ska ni som lyssnar få möjlighet att ställa lite frågor i breakout rooms, men dit kommer vi till sen. Så vi börjar och hälsar vår första aktör välkommen att börja presentera och då är det Atea vi ska lyssna till först och Henrik och Johan. Varsågoda. Tack så mycket. Vi ska se. Ni måste sluta dela tror jag för att jag ska kunna presentation här. Så, tackar. Ja, men precis. Johan Lennartsson heter jag och är strategisk rådgivare på Atea inom Analytics med fokus på just AI. Och med mig har jag min eminenta kollega Henrik Stegeby som har varit med och byggt lösningen vi kommer prata om idag. Och den har vi alltså satt den fina rubriken på, det smarta elnätet, snabba besparingar och långsiktig planering med tillämpad AI. Och caset som det började
var ganska smalt egentligen. Halmstad Energi och Miljö ville ha hjälp i sin faktureringsprocess. Där de idag hade en ganska tidskrävande och bökig och tråkig process. Där man var tvungen att kontrollera om mätvärdena stämde när man skulle fakturera sina elnätskunder. De får in massa mätarvärden från elmätare och sen ska de fakturera baserat på de här då. Och då är det väldigt viktigt att det blir rätt. Man vill inte fakturera fel summa till sina kunder. Och sättet man jobbade med kvaliteten här tidigare var att man hade en gammal så regelstyrd bedömning som skulle kolla, okej, men tror vi att det här mätarvärdet stämmer eller inte? Och det man såg var att bland de som den gamla metoden identifierade som potentiellt felaktiga värden, de var tvungna att gå in och göra en noggrannare utredning runt dem. Det tog väldigt mycket tid och man såg dessutom att av de här värdena som vi måste gräva djupare i så är 90% korrekta. Alltså majoriteten av utredningsarbetet var egentligen onödigt för att de här mätarvärdena stämde. De var inte felaktiga. Så det ledde ju till massa onödigt arbete. Så man funderar på, men finns det inte ett smartare och bättre sätt att göra det här? Och det var med den ingången vi kom in och kom fram till att, jo men fasen, det finns det nog. Det kan vi hitta. Och såklart, givet dagens tema, så var det just med hjälp av AI. För det vi gjorde var att vi såg att vi borde kunna prognostisera på ett mycket bättre sätt vad den förväntade förbrukningen borde vara. Hur mycket el borde kunden ha förbrukat den gångna månaden? Och genom att få fram det värdet så kan vi sedan då jämföra mätvärdet vi får in med det förväntade värdet. Och på så sätt göra en bedömning hur väl stämmer de här överens. Och på så sätt kunde vi placera ut dem mer på en skala mätvärdena. Där vi såg de som uppenbart verkar vara liksom felaktiga. Och de som stämmer väl överens med det förväntade värdet. Och det här gjorde dels att vi kunde få bort nästan alla av de här falska positiva. Alltså vi fick bort det här onödiga merarbetet som nu lades på att utreda en massa mätvärden som egentligen visade sig vara korrekta. Men upptäckte också en massa fel och problem som man inte hade någon aning om ens fanns tidigare. För att de mätvärdena inte upptäcktes med den gamla regelstyrda metoden. Och därtill kunde man även öka precisionen med till exempel till en extern data från SMHI, för att väderdata, det är en sån grej, vädret påverkar väldigt mycket energiförbrukningen till exempel, så på så sätt kunde vi också förfina prognoserna för vilka värden som var intressanta. Och det var bra, på så sätt lyckades vi undvika det onödiga arbetet, vi kunde få de här kortsiktiga besparingarna. Men det vi också insåg sen, fastän vi har ju tagit fram en modell för att prediktera energiförbrukning på individnivå. Det här kan man använda till väldigt mycket mer. Vad händer om vi till exempel börjar aggregera de här? Men då kan vi börja jobba med helt andra frågor, helt nya frågor, väldigt intressanta frågor. För jag vet inte om ni kanske har märkt det, men just energimarknaden har ju varit en ganska het potatis nu på slutet. Och inte minst just bristsituationer och vad klarar näten och vad, ja, det har blivit väldigt, väldigt, väldigt het fråga. Så det vi såg är att nu kan vi börja aggregera de här estimaten. Så istället för att kolla på en kund kan vi kolla på alla kunder i ett kvarter. Alla kunder på en substation, alltså en del av nätet. Eller alla kunder i hela nätet. Och sen kan man börja kombinera de här prognoserna med till exempel tidigare tillgänglig information om vad har vi för kapacitet i olika ledningar i vårt nät. Vi kan alltså börja hitta områden där vi jämför vår kapacitet, den tillgängliga, med den förväntade förbrukningen som kommer krävas. Vi kan alltså hitta vart tror vi att vi har för låg kapacitet idag. Det som dessutom blev ett steg av det här är att vi då hade byggt in som sagt SMHI-datat. Och det gör ju att man även kan skruva på den modellen. För från början använde vi den då för att förbättra vår prognos. Men nu kan vi också använda det för att simulera framtida scenarier. Till exempel, vad händer om januari blir 5 grader kallare än vad det brukar vara eller var förra året? Hur kommer det påverka våran förväntade förbrukning kommande januari om det skulle ske? Hur står vi oss då? Klarar vårt nät av att hantera det här? Så det öppnade upp en helt ny värld med nya frågor och nya områden som vi kunde börja analysera och planera runt tack vare den här analysen. Så det som började med en ganska avgränsad liten administrativ fråga kunde helt plötsligt lösa på ett sätt och sen återanvända den lösningen i andra delar av verksamheten för att nu kunna jobba mycket mer proaktivt med hela nätet.
Och där har vi även kunnat jobba in vidare med till exempel data mining, alltså kolla olika profiler. Till exempel, vart laddas faktiskt elbilar? För man kan se på förbrukningsmönstret hos kunderna. Är det här en person som verkar ha en elbil eller inte? Eller laddar den en elbil? Man kan till exempel tänka sig att man skulle kunna kolla på något fordonsregister, vilka registrerat. Men det vill säga att man laddar ju inte nödvändigtvis alltid en elbil där man har köpt den, så att säga. Det kan vara laddstationer, det kan vara BRF-er eller kanske svärmor och svärfar, lite vad som helst. Men så helt plötsligt kunde vi börja bygga den här fördjupade insikten och hjälpa kunden planera mycket mer långsiktigt i sin både investering och underhåll av elnätet också. Hur ligger vi till med tiden? Någon minut. Det var de bilder jag hade. Så jag tänker att jag till och med går in under budget där, om vi inte har någon fråga som någon vill klämma in i stor grupp på den minut som är kvar. Om det är okej. Okay. Jag ser det drar lite på. Ja, jag tänker, jag kan passa på att fråga, om man nu sitter och lyssnar och tycker det här låter superintressant. Vad tänker ni, liksom, vad är viktigaste för att kunna genomföra ett sånt här projekt, tror ni? I det här fallet var det just datatillgången egentligen. Det är ju det som gjorde att det blev genomförbart. Men i grund och botten, modellerna vi använder oss av, det är ju inget... När man väl har datat på plats är det ganska lätt att göra, skulle jag säga. Och sen är det egentligen just att förstå vad är de potentiella nyttorna, vad kan vi faktiskt använda det till? Och liksom öppna upp det perspektivet för att verkligen hitta värdet i den tekniska möjligheten. Bra, tack så mycket Atea. Då går vi vidare till Google. Ja. Vi får se om... Där. Så. Bra. Peter Hedberg heter jag och är account manager på Google. Mitt ansvarsområde är kommuner och regioner. Idag ska vi prata lite om de interna processerna såsom bygglov. Men först tänkte jag visa den här bilden som jag tycker vi har med oss i alla de delarna vi gör när vi jobbar tillsammans med kommuner och regioner. Och det är ju att utmaningen handlar inte om att ni inte har data, utan utmaningen handlar om att se till att använda data på rätt sätt vid rätt tillfälle. Och det är väl egentligen lite detta handlar om när vi kommer till bygglov. Utmaningarna som vi har sett kring detta med bygglov är ju att 90% av alla ansökningar som kommer in till kommuner, oavsett om det är anmälningspliktiga eller bygglovs, pliktiga ärenden, så är 90% inte kompletta. Det vill säga man behöver starta med att skicka ut ett mejl eller ett brev till fastighetsägaren och säga att man behöver mer information kring ärendet för att kunna fatta ett beslut. Det finns information från många olika källor som ska tas hänsyn till. Kommunikationen är ett tredje viktigt område, det är långa handläggningstider, och med det menar ju egentligen att man har 10 veckor på sig från det att ärendet är komplett till att fatta ett beslut. Men också rättssäkerheten. Det är ju faktiskt som så att beroende på vilken handläggare du får så kan beslutet skilja sig åt. Men också, som i mitt egna fall får jag väl säga, okunskap. Vad gäller? Vad får jag göra? Vad får jag inte göra? Hur kan jag få reda på när jag behöver ett bygglov, när jag behöver ett anmälningspliktigt eller när jag faktiskt kan göra någonting? Och det var väl lite så hela detta påbörjades, av att jag själv sökte bygglov för ett år sedan ungefär. Som jag trodde var en ganska enkel sak, men visade sig vara lite mer komplicerat. Så det här har varit utmaningarna. Och vad vi nu gör tillsammans med 6 stycken kommuner, det är ju att vi egentligen i något som heter CCAI, som är då lite enkelt sagt en chatbot, så ska du kunna säga: hej Google, jag behöver ett bygglov eller jag vill ha ett anmälningspliktigt ärende. Och den guidar dig igenom, hjälper dig igenom, genom att hämta information från PBL, från kommunens egna regler.
Och hela tiden finns med dig som ett stöd i vad du ska göra. Det betyder ju att du själv inte behöver ställa frågorna, utan du får frågorna till dig. Har du en ritning, den ska vara i den här skalan, ladda upp den. Och hela tiden finns möjligheten att få hjälp av en bygglovshandläggare, antingen via ett videomöte eller att man blir kopplat över till en riktig handläggare ifrån den här chatbotten då. Och detta då som en del i det hela, att faktiskt få mer kompletta ärenden från första början. Men också är tanken att man ska med hjälp av den här kunna få sitt bygglov eller få sitt startbesked direkt i tjänsten man gör detta. Och det handlar ju om att ta hänsyn till detaljplaner, nybyggnadskartor, vad jag faktiskt ska göra. Och hela tiden då få stöd och hjälp i form av kommunens regelverk, PBL. Och vi hämtar också givetvis upp då vilka fastigheter som du kan söka på. Även om det är fullt möjligt att söka bygglov på någon annans fastighet. Och hela vägen då tills att du får detta, så som sagt då, kan du hela tiden få assistans av en bygglovshandläggare. Du kan boka möten. Och du behöver också, om du får ett nej, kunna överklaga det beslutet. Och som en sista del i detta så gör du även betalningen direkt i chatbotten för att få ditt startbesked och ditt bygglov direkt till dig, sent via mail eller post eller vad det nu kan tänkas vara, hur kommunen nu hanterar de sakerna då. Så att det är strömlinjeformad resa från start till mål. Du kan göra det via att du skriver, du kan ringa in till chatbotten och få hjälp hela vägen. Men hela tanken är att du ska kompletta ärenden redan från start och att du ska få ett bygglov när du är färdig, inte efter 10 veckor. Och här har vi ju AI till hjälp enormt mycket med att samla ihop den här informationen och summera den för att kunna veta när vi ska bevilja eller när vi inte ska bevilja ett bygglov. Effekterna som vi ser, som jag lite varit inne på, så handlar det om en bättre, snabbare service till fastighetsägare. Besparing av resurser, tid och pengar, kvalitetssäkrade processer och effektivare och rättssäkrade bygglov. En av deltagarna från en kommun har sagt att den här kommer klara av 98% av alla de ärenden man har idag. Och då kan man ju ägna sig åt till exempel tillsyn, som jag vet är ett område som kanske inte prioriteras i första läget här just nu då. Och tittar vi lite på hur detta med bilden som jag hade först kring att ni faktiskt sitter på all data och det handlar bara om att hantera och leverera data, så kan den här modellen, den här principen och arkitekturen egentligen läggas in på de flesta av de processerna man har. Det kan handla om bistånd på socialtjänsten eller som vi pratade om förra gången, vikariehantering. Och massor med olika processer kan hanteras på den här typen av sätt. Där vi hela tiden försäkrar oss om att guida personer och använda den datan som faktiskt finns. För att vi ska få en snabb och smidig process kring de här sakerna. Så. Tack så mycket. Vi fick faktiskt en fråga i chatten, så vi kan väl ta den. Är detta med AI i bygglov genomfört i praktiken i någon av de här kommunerna? Nej, vi håller på. Den första delen är alldeles strax framme i detta. Så att jag skulle säga direkt efter sommaren så kommer detta vara i bruk. Bra, tack så mycket. Då går vi vidare till nästa och det är Moduli och Södertälje kommun som ska presentera sitt case. Välkomna upp på scen, höll jag på att säga, men det är nästan den känslan. Tack så mycket Rebecca och tack AI Sweden för inbjudan. Jag heter Göran Hellström och jag är chef digitalisering i Södertälje kommun och Täljekoncernen. Och i Kringelstaden så har vi en digitaliseringsportfölj där naturligtvis AI är en gjuten del av det och har funnits med ett ganska långt tag. Vi har för flera år sedan haft utbildning för våra politiker bland annat.
Och i Södertälje så är vi klart inte specialister på alla de här områdena, har anställda på alla områden. Så att vi jobbar tillsammans med våra partners. Och idag har jag Magnus med mig från Modul AI. Mm. Hej, Magnus Isom heter jag. Kul att vara här. Jag driver bolag som heter Modul AI och vi löser extremt konkreta problem på ett extremt konkret sätt med hjälp av AI och maskininlärning. Tack. Idag ska vi prata om det vi har gjort tillsammans med Tälje Återvinning. Där vi har haft en idé, vi har formulerat ett problem och vi har gått till lösning och produktion på 6 månader. Så att det, den utmaning vi har haft och det problem vi har för avsikt att lösa är att det man i återvinningsbranschen kallas för budningar. Vi vanliga skulle troligen säga extra beställningar. Man kanske vill ha en extra beställning för att man har mycket trädgårdsavfall så här i vår tider, eller man vill ha en större soptunna för att man har fått barn. Och de som är i en annan del utav livet kanske vill ha mindre soptunna för att barnen har flyttat ut och så vidare. Så att det sker kontinuerligt förändringar i återvinningsdistriktet. Det här var ineffektivt, det krävde en massa resurser. Allting var manuellt. Sopbilarna som är ute och snurrar runt om i distriktet riskerade att bli fulla. Ni vet att sopbilar i dagsläget har ju oerhört många olika fack för olika typer av återvinningsmaterial. Det är viktigt att allting hamnar rätt. Och vi vill ju se till att bilen nyttjas så effektivt som möjligt. Så det vi då har gjort är att vi har jobbat tillsammans med ett antal aktörer. Jag och Magnus är ju såklart inte specialist just på återvinning. Men har vi gott om förmågor och kunniga medarbetare som är duktiga på det ute på Tälje Återvinning. Så hatten av för Tälje Återvinning. Att man kommer långt till den här typen av tänk. Magnus och company har bidragit med AI och maskininlärning. Min enhet i form av digitaliseringsenheten har varit med. Och vi har såklart haft verksamhetssystemet med i den här delen. Tillsammans har vi slagit ihop våra förmågor och expertis och jobbat med de här olika delarna. Och inte minst förändringsledningen. Det handlar ju om att onboarda en ny digital medarbetare och att inte är det tänket att någon ska bli av med jobbet, utan tvärtom, vi ska tillföra mera värde. Sen tittar vi lite grann på hur löste vi de här bitarna då? Så var det här data vi använde. Och precis som bland annat Google var inne på och flera andra stora aktörer inne på, så är data det nya guldet. Vi kommer inte gå in i detalj på exakt hur vi har jobbat med de här olika datasätten. Vi kommer däremot att lägga till flera datasätt i framtiden. Och vad skulle vi kunna tänkas lägga till, Magnus? För det första ska jag säga att börja med ett distinkt problem och ett avgränsat datasätt utav framgångsfaktorn. Sen kan man lägga till väder till exempel och kan lägga till planerade vägarbete. Men det har vi valt att inte göra i första fasen. Vi får fortfarande tillräckligt bra resultat. Mm. Tack. Så tittar vi lite grann på lösningen som nu finns där ute. Så börjar det fortfarande med att en kund gör en beställning av en budning. Kundtjänst skriver in det som är relevant. Det är inte alltid lätt för slutkunderna att veta vad de förväntas beställa i de delarna. Den delen som är AI-baserad söker igenom de planerade rutterna som vi har tänkt oss. Och beräknar då baserat på all den data vi har och planeringen den bästa stoppet för de delarna. Och då är det dessutom så att kundtjänst får 2 olika förslag. Det kan man ju fundera på, varför föreslår vi inte bara ett. Ja, dels är det för att vi ska kunna ge modellen möjlighet att träna, att bli bättre över tid. Sen finns det även andra delar som vi inte kan påverka i dagsläget, som vi behöver jobba tillsammans med återvinning och verksamhetssystemet. Att de bilar som eventuellt har gått sönder på eftermiddagen innan eller till och med samma morgon, de kan vi såklart inte nyttja den dagen. Och därefter så väljer vi det bästa alternativet. De effekter som vi har fått är då en bättre kundupplevelse såklart. En bättre arbetsmiljö för kundtjänst och transportledning. Det är inte särskilt positivt att få in en beställning 10 minuter innan personalen går hem för dagen. Och försöka hitta den berömda någon som ska utföra det arbetet nästa dag. Utan här får vi hjälp av tekniken. Vi får frigjord tid som den digitala medarbetaren gör istället, så att medarbetaren kan utföra mer kvalificerade och roligare arbetsuppgifter.
miljöeffekten, oerhört viktig inom återvinningsbranschen. Ni ser en del av FNs globala mål där på högersidan. Det är de effekterna vi gemensamt behöver uppnå. Och drivmedelskostnader är en väldigt stor kostnadspost för ett återvinningsbolag. Och vi ser väldigt stora möjligheter att vidareutveckla den här lösningen. Magnus var inne på ett par delar. Det finns fler delar där i som vi kan vidareutveckla i de delarna. Mm. Och det här är de olika typer av användningsfall som man skulle kunna nyttja just inom ruttoptimering. Ni ser dem på skärmen, vad det skulle kunna nyttjas till. Vi har ett par intressanta case på gång till inom just ruttoptimering, men som inte har kommit lika långt. Och är det så att man vill veta mera om antingen hur Södertälje jobbar med AI och digitaliseringsportfölj, eller vi jobbar tillsammans med våra partners i de här delarna, så får man jättegärna joina oss sen i Rebeccas breakouts. Stort tack. Jag tycker ni nämnde väldigt bra där i början liksom hur ni har också ja, men verkligen nyttjat de samlade förmågor som finns i kommunen. Vill du säga någonting mer om det, Göran, hur ni gjorde det? Så att ni fick med både domänkunskap och liksom jobbade med förankringsarbete och sådär. Ja, det tog vi väldigt, väldigt tidigt i projektet och vi hade det förankrat hela vägen upp till högsta ledningen i teleåtervinning. Men vi la väldigt mycket kraft på att alla skulle förstå sin roll, för att det är lätt att gå bort sig i de olika domänerna. Alla har vi olika förmågor och expertis som vi besitter. Så vi behöver skapa ett samarbetsklimat i det virtuella teamet där alla kommer från olika bolag. Att vi förstår att vi jobbar gemensamt mot ett gemensamt mål och kunna hitta ett samverkansklimat där vi verkligen litar på varandra och jobbar mot en gemensam lösning. Så vi har väldigt mycket tid på det. Så det kan definitivt vara ett tips till er där ute att lägga tid och kraft på det, att alla förstår sina roller från början. Klokt medskick. Tack ska ni ha. Då går vi vidare till nästa case, och det är Neuralearn och Amy Lutfi som ska få presentera vad ni har gjort i Örebro. Ja, tack så jättemycket, Rebecca. Så Amy Lutfi heter jag. Jag är professor vid Örebro universitet. Jag är också en av grundare till ett startupbolag från universitetet som heter Neuralearn. Och idag ska jag berätta om en initiativ och ett arbete som vi har gjort tillsammans med Örebro kommun som handlar om att hur man kan mäta hur grön staden är. Och bara lite kort kring problemställningen som vi jobbade med. Så vi jobbade med någonting som kallas för The Green Area Factor, och det är ett verktyg som användes av Örebro kommun för att kunna egentligen göra en bedömning över olika värde av olika objekt som kan finnas på en viss yta. Och den här verktyg egentligen minnar ut i ett siffra. Det högre siffran som man får ut betyder att det finns en högre värde av olika objekt som bidrar till exempel de här mer ekologiska värdena, men också de sociala värdena. Så det är inte bara att mäta grönska, men det handlar om att mäta om det finns sociala ytor, det handlar om att mäta om det finns en fontän eller buskage eller träd, vad det kan nu vara i ett visst stadsmiljö. Och idag, som jag nämnde, det man gör är att man går till en viss yta, man skriver ner alla objekt som man hittar, man delar, vad säger antal gröna objekt som man ser med den totala yta, och sen får man fram en siffra. Och det görs för hand. Så det finns ju olika siffror som refererar till olika objekt. Man kan säga att ett träd är värt en viss siffra. En yta, till exempel ett grönt tak, är värt en viss siffra. Och sen med mycket handarbete så skriver ner allt det här och summerar man. Och det vi vill ju göra är att vi vill kunna automatisera den här processen. Och vi vill inte bara automatisera det, men vi vill också automatisera det enligt de modeller som används av kommunen.
Och jag kan betona att det finns ju olika modeller, det vill säga ibland ger man olika siffror beroende på vilken modell man vill använda. Och vi använder någonting som kallades för Sundby-Bergs grön IT-faktorsmodell. Och det vi gjorde är att vi automatiserade detta med hjälp av AI. Och det som är utmaningen när det gäller AI-perspektivet, det är att man behöver AI, som jag nämnde förut, inte bara att detektera grönskan, men en AI måste göra bedömningen av vilken typ av objekt det finns där. Så som ni ser på den här bilden så finns det en sak som jag har lagt i lite större text, green seating areas. Och det finns lite kriterier kring detta. Så vi gör en kombination av bildanalys men också lite resonering kring vad det är för objekt för att kunna ge så bra resultat som möjligt. Det vill säga att kunna ge resultat som är så lik Sundbybergs modell. Och bara lite kort om de resultatet som vi har fått. Jag var ombedd att inte vara teknisk, men jag kan inte hjälpa dig ibland. Jag tycker att de tekniska detaljerna är också jätteroliga. Men de effekterna eller de resultaten som vi ser är att vår AI-metoderna, den är ganska så bra på att vara samstämmiga med Sundbybergsmodellen. Och det har vi verifierat genom att vi har fått väldigt mycket hjälp från Örebro kommun, från deras annotering för att säkerställa att modellen fungerar. Och nu är vi redo att skala upp modellen. Och vi har redan gjort en uppskalning för Örebro, Örebro kommun. Och har gjort en paketering av den AI-lösning i formen av en applikation. Där vem som helst kan gå in, markera en yta och sen få ut en siffra. Och det här är ett jätteviktigt verktyg för att dels kan det vara ett bra beslutsunderlag för stödåtgärder. Det vill säga om man behöver gå in med vissa åtgärder. Det kan vara ett sätt också att jobba med nya framtagna områden. Och vi också tittar just nu på hur man kan korrelera informationen kring den här grön IT-faktorn med andra sociala och ekonomiska aspekter. Till exempel hälsodata som vi kan få från SCB för att se om det finns intressanta korrelationer i den här data för att hjälpa till att bidra till ett mer hållbart samhälle. Och numera vi jobbar med kommersialiseringsprocessen via universitetets startup. Och jag har med mig idag min kollega Anna Tundell som vill jättegärna prata med er om ni är nyfiken kring hur man kan jobba tillsammans med oss i vår breakout rooms. Tack så mycket. Tack så mycket, Amy. Du nämnde att ni hade ett jättebra samarbete med Örebro kommun i det här med också annoteringen. Vad var de viktigaste delarna i det, tycker du, att det blev ett lyckosamt arbete med, tillsammans med dem? Ja, så dels besitter de på otroligt mycket domänkunskap. Och det som var viktigt är att mötas där man var tydlig hur deras domänkunskap kunde berika den här verktygen. Men också att trösta för att se att den domänkunskapen inte enbart kommer att ersättas av algoritmer. Och den liknelsen som vi gjorde var i medicin, där man använde det här konceptet av double annotators, där man behöver den här mänsklig kunskap om en område och hur det kan utvecklas, men man använder AI som ett beslutsstöd för att hjälpa till. Och jag tror att det öppnade upp interaktionen mellan oss så att man inte kände att vi var där för att ersätta deras roller, men däremot att ge dem hjälpmedel i deras arbete. Tack så hemskt mycket för detta, och det är som sagt Amys kollega Anna som kommer att sitta ute i breakout rooms och svara på era frågor. Då går vi över till nästa, och det är 1050. Varsågoda, och då är det Johannes och Jonas som ska presentera. Tack så mycket. Jonas Hed heter jag, kommer från Sweco
Och Sweco är en av de största teknikkonsulterna i Sverige. Jag jobbar som gruppchef och projektledare i en vattengrupp i Göteborg. Och är bland annat projektledare för projektet vi ska presentera här, tillskottsvattenanalys i Mölndal. Och jag ska göra, jag ska säga att Sweco är ju då VA-experterna i det här, och det är vi som har kontakten med kommuner. Och jag har med mig Johannes. Hej, Johannes Olin heter jag. Jag jobbar som techlead och utvecklare på 1050, och vi gör ju AI på riktigt för alla svenska företag, myndigheter, kommuner, allt möjligt. Sweco har en AI-plattform som heter Smart Water, där vi har samlat våran satsning inom AI, och vi har valt spillvattennätet som den lägst hängande frukten, om det nu är lämpligt att prata om frukter och spillvattennät. Vi har en karta, kan man väl säga, med 4 olika nivåer där vi vill landa i en styrning av processer. Vi har jobbat med projekt på nivå 1 där vi har använt historisk data och svarat på frågan vad har hänt och varför. Vi har jobbat med att visa potentialen med smart pumpstyrning. Och vi har jobbat med breddningsanalyser tillsammans med Kungälv, Lidköping och Vivab som är Varberg i Falkenberg. I kommande steg så vill vi svara på vad som kommer att hända i realtid och hur man kan förhindra det som inte får hända. Och till slut då se till att bara det som man vill ska hända, händer. Vi ser att detta är bra att jobba med spillvattennätet på grund av att det finns mycket data tillgängligt. Men vi vill också hitta kommuner som ser att det finns andra delar inom VA som är intressanta. Så vi ser ju att när vi har jobbat med nätet nu så är ju nästa steg, naturliga steg är ju att komma in på reningsverken. Och där har vi varit lite och visat i Lidköpingsfallet potentialen för att även minska breddningarna då inne på reningsverket. Tillskottsvatten är det oönskade vattnet i spillvattennätet. Utmaningen är ju att det tar kapacitet, det kostar pengar, infrastrukturen, och det bidrar till breddningar, översvämningar med bajsvatten vilka ger negativa miljökonsekvenser helt enkelt. Och Mölndal vill ju ha en bättre kontroll på tillskottsvattnet i sitt nät. Och de vill också veta vilka effekter de åtgärder de gör för att minska tillskottsvattnet får. Och där lämnar jag över till dig, Johannes. Tack. Så från Mölndal har vi fått en massa data, framförallt då höjddata på hur mycket vatten det finns i sumparna som finns vid varje pump. Vi har också fått tider och effekter från när pumparna jobbar och regndata från de mätarna som de har i området. Sen jobbar vi med en teoretisk modell för hur det här tillskottsvattnet fungerar som Svenskt Vatten har tagit fram. Då delar man upp det i det snabba vattnet som kommer exempelvis om ett tak är felkopplat. Så att regnvatten som kommer på taket rinner direkt in i avloppsnätet, eller spillvattennätet. Och sen finns det en långsam del där regnvatten rinner in i spillvattennätet genom marken, till exempel när ett avloppsrör är trasigt.
Och det vi är ute efter här är ju det lokala inflödet runt varje pumpstation. Så vi måste också dra ifrån vatten från tidigare stationer och det konstanta inflödet av basflödet som är det bruna i den här bilden. Så har vi det regnvattnet i prickarna i toppen eller regnmängden. Det blekblåa är det snabba tillskottsvattnet och det långsamma ligger då som ett ljusblått band här som sträcker sig över flera dagar. Egentligen så är det här ett ganska straightforward optimeringsproblem. Man har den blå kurvan här då som är det uppmätta eller faktiska vattnet som är runt in i stationen. Och så har vi de här teoretiska modellen, de teoretiska kurvorna. Den här videon är ett tidigt förhandsvisning av vad vi jobbar med just nu. Vi håller på och pillar på alla detaljerna. Vi ska vara klara i början på juni i tanken. Vi har haft lite utmaningar med brusig data och att beroende på hur mycket vatten det finns i markerna beroende på säsong så har det varit lite olika svårt. Men det är ett superspännande projekt. Tack så mycket. Och vi är naturligtvis intresserade av att hitta kommuner som vill se svar på sina VA-utmaningar. Bra, tack så hemskt mycket. Och en fråga till er, den här lösningen som ju handlar om optimering men också prediktion ganska mycket om jag har förstått saken rätt. Ser ni liksom att det här skulle kunna också breddas inom andra områden som inte har bara med vatten att göra? Absolut, vi ser ju att det skulle kunna vara tillämbart på alla de områdena som Sweco är verksamma inom. Och vi gör ju det här för alla typer av företag och verksamheter. Och vad är det mer för områden som ni arbetar med inom Sweco om man kanske sitter hemma och inte riktigt vet det? Vi har ju hela samhällsbyggnadskartan inom vårt. Ja, det är vårt område. Ja. Bra, tack så hemskt mycket. 1050 och Sweco. Då går vi vidare till nästa och det är The Train Brain och Jonas Järnfält. Hej allesammans. Jonas Järnfält. Hoppas ni har mig. Perfekt. Jag är vd för The Train Brain och vi jobbar med machine learning för smart cities och smart mobility. Det problem som jag vill prata om idag handlar om att vi har för dålig förståelse för hur människor behöver förflytta sig. Ju bättre förståelse vi har för hur människor behöver förflytta sig, desto bättre möjlighet har vi att göra rätt när vi utvecklar trafiksystem, när vi utvecklar infrastruktur, det kan handla om vägnätet eller järnväg eller kollektivtrafik, men också för att utveckla fastigheter, parkeringsplatser, för den jätteviktiga elektrifieringen såklart, och för att ställa om till hållbart resande. Anledningen att vi har för dålig förståelse för människor förflyttar sig är de metoder som vi har traditionellt använder för att göra det. Och det är till stor del resvaneundersökningar, enkäter som man skickar ut och frågar, hej, hur brukar du resa och hur skulle du vilja resa? Men vi gör också till exempel olika typer av punktmätningar som slangmätningar eller sensorer i trafikljus och sånt. Och sen så har man ju i kollektivtrafiken möjlighet att se hur många som stiger på med hjälp av biljettdata till exempel. Den här informationen är ofullständig. Den ger bara delresor. Vi ser inte hur man förflyttar sig tillbaka. Man ser inte hur vi flyttar oss dörr till dörr utan vi ser delresor inom befintliga system. Det är också ögonblicksbilder där vi får en förståelse för hur rörde sig människor över den här slangen en vecka i oktober till exempel. Och det är kanske inte representativt för alla veckor på året. Och de här enkäterna är dyra, det finns en frågebias och allt färre svarar på dem. Så många myndigheter
är idag tveksamma till att fortsätta jobba med den här typen av enkäter. Det är helt enkelt för dåligt svarsunderlag. Den nya metoden som vi jobbar med är istället då en statistisk approximering av all rörelse med hjälp av mobildata och mönsterigenkänning. Då kan vi jobba med mätning av beteende istället för att fråga. Vi kan approximera all förflyttning dörr till dörr. Vi kan ha det här always on för att följa utvecklingen, inte minst viktigt postpandemi när vi har börjat jobba hemifrån och det är lite oklart, ska jag gå till jobbet på måndag eller på tisdag, hur ska det bli nu? Men också att det är always on gör också att vi säkrar för tillförlitligheter till skillnad från punktmätningen. Och sen är också det här en form av digitalisering, alltså istället för att jobba med information kanske i en PDF-rapport så är det här data som en medarbetare på kommunen till exempel kan använda i vilket verktyg som helst eller koppla ihop med vilken annan data som helst. Och hur funkar det här då? Ja, man kan säga att det har funnits någonting som har växt fram som bland annat Telia jobbar med och Paralytics som heter Crowd Analytics där man jobbar med snapshots. Man försöker se med hjälp av mobilers relation till master. Var är människor? Och så gör man några snapshots några gånger om dagen. Lite grann som en serietidning. Den metod som vi använder bygger på att vi tar positioner hela tiden, varje minut. På så sätt kan man få istället för att en ögonblicksbild, få en rörelse. Lite grann som en stop motion-film. Här har vi ett exempel, ett Steamboat Willie. Och då kan vi se inte bara var människor, eller mellan vilka platser människor rör sig, utan också vilka färdväg man väljer, vilka färdmedel man väljer. Och man kan se det här dörr till dörr. Det här är någonting som vi idag jobbar med i tre olika kommuner. Göteborgs kommun, Linköpings kommun och Skellefteå kommun. Vi jobbar också med ett bussbolag som använder det här för att hitta underlag för att bygga nya busslinjer. Jag skulle vilja visa ett exempel då från Göteborg. Man kan använda det till många olika saker och det är som sagt en datamängd som den här analysen är. Och den datamängden kan du ju stoppa in i princip vilket verktyg som helst. I det här fallet så har man på Göteborgs stad vill man använda Power BI. Och där är use caset, vi vill följa upp och styra omställningen till hållbar mobilitet. I västra delen av centrala Göteborg har 800 parkeringsplatser försvunnit. Och man parerar det genom att införa 40 aktiviteter under 5 år för att förändra beteenden. Mindre bilåkande, mer hållbart resande. Men hur går det då, de här 40 aktiviteterna? Vilka är det som funkar? Vilka är det som inte funkar? Och vilka effekter får vi? Genom att kunna då jämföra olika perioder, period 1 och period 2, kan vi se vilka typer av resan är det här? Är det arbetsresande, är det besökande, är det boende, genomresande och hur funkar det här över dygnet? Och vi kan se färdmedel och genom att jämföra två perioder också se hur de här sakerna förändras över tid. En superviktig grej för Göteborgs stad att följa är också antal förflyttningar. Här ser vi att det är 9K, alltså 9000 förflyttningar den här dagen. Och det är viktigt därför att när vi ställer om till hållbart resande så vill vi inte strypa flödena in till stadskärnorna. Vi vill inte ha döda stadskärnor utan vi vill ju att man med hjälp av hållbart resande ska kunna komma in till stadskärnorna minst lika bra som man har gjort tidigare. Så därför blir det också en viktig sak att följa när man gör den här omställningen. I andra exempel som man kan använda det här till i Linköpings kommun. Så använder vi den här metoden för att hjälpa dem när de flyttar sitt resecentrum. Det ska flyttas ut från stadskärnan lite grann och då behöver man förstå vem är det som reser in till Linköping. Hur reser man in, med vilka färdmedel och hur byter man vid stationen och var reser man vidare? I Skellefteå kommun handlar det om att börja jobba med integrerad mobilitet. Så det finns många olika use cases som man kan använda det här till. Om vi har en bättre förståelse av varför vill människor resa och förstå dörr till dörr. Hoppas att det finns någon som vill snacka mer om det här sen i breakout rooms.
Tack så hemskt mycket Jonas. Det här är ett jättebra exempel också på hur man kan använda den här typen av lösningar som just beslutsstöd som du nämnde med det här med om man ska planera för ett resecenter. Vad är det för underlag man behöver i en sån process? Men i de projekt du har varit i med kommuner, vad är din erfarenhet? När har det gått särskilt bra? Finns det några viktiga lärdomar och erfarenheter från det? Men som i all, liksom, allt arbete med machine learning så är ju en väldigt, väldigt stor del av arbetet handlar om insamling av data och strukturering av data. Särskilt om man ska använda olika datamängder och få dem att lira ihop. Så det är någonting som vi brottas med i varje projekt. Och för att lösa det har vi tillsammans med Microsoft nu byggt en tjänst som automatiserar hela det arbetet, vilket gör att vi kan accelerera omställningen till machine learning åt kommuner och snabbare på mindre än en vecka få all den data på plats som behövs för att man ska kunna börja jobba med den här typen av tjänster. Så det är väldigt viktigt. Stort tack för detta och som sagt, ni får passa på att ställa era frågor till Jonas och de andra sen om en liten stund. Nu är vi faktiskt framme vid vårt sista användningsfall här och det är Universes och Alfred Lindberg som ska få presentera. Varsågod. Tack så mycket. Ska jag börja dela min skärm här, ska vi se. Och du gärna sett till här, Rebecka, om jag hörs och att min skärm syns okej. Du både hörs och det syns jättebra. Kanontekniken med oss då. Stort tack Rebecka och alla andra. Superintressanta presentationer så här långt. Och väldigt kul för oss att få med här och presentera lite vad vi gör. Och jag tänkte faktiskt i det här fallet berätta lite om ett projekt vi har gjort tillsammans med Helsingborgs stad och deras lokala renhållningsföretag som heter NSR. Men jag tänker mig att vi kanske når det här i publiken idag som inte känner till oss och kanske inte känner till vad vi gör. Så jag tänkte bara spendera en minut eller så presentera lite vilka universitet är och som sagt vad vi gör. Men som sagt, affärsutveckling på Universes, ett Stockholmsbaserat techbolag som jobbar med det som kallas datorseende eller computer vision och maskininlärning, så olika former av AI egentligen. Jag har applicerat den här typen av teknologi då inom mjukvaruutveckling, bland annat för självkörande fordon, självkörande bilar, självkörande gräsklippare och så vidare. Men vi använder också den här tekniken för att samla in data om vägar och vägmiljön. Och det är det vi kallar då 3D AI City. Vi bygger upp en 3D-representation med hjälp av AI om staden. Och det går till så här att vi tar en kameraenhet, det skulle kunna vara en smartphone, och vi sätter upp den i vindrutan eller på styret på en cykel. Så det kan vara vilket fordon som helst egentligen. Vi jobbar med taxibilar, som i det här fallet renhållningsfordon, men det skulle kunna vara kommunala fordon, cyklar, som sagt elskotrar. Alla fordon som redan rör sig på vägarna för att undvika att skicka ut mer fordon på vägarna. När de här fordonen då utför sina vardagliga sysslor, om det är att köra personer från A till B eller hämta in hushållssopor, så samlar vi då även in data som är väldigt värdefull för staden. Och vi har i första hand fokuserat på när det kommer till vägbeläggningen, så att hitta potthål och hitta sprickor och andra typer av vägskador, men även annan typ av infrastruktur då, som till exempel vägmärken, skyltar och annat. Men det här är nog bara början och jag tänker återkomma till min sista slide här sen. Att jag tänker att det kan vara en liten övning att alla öppnar upp och ser vad finns det för möjligheter med den här typen av teknologi. Och den här datan görs då direkt och automatiskt. Den tillgängliggörs för slutanvändare som i det här fallet ofta då är vägingenjörer, gatuchefer och kommuner, städer. Men vi jobbar även då till exempel med Trafikverket. För att då kunna ge insikter så att man kan ta bättre och snabbare beslut för att spara tid och pengar just när det gäller underhåll av vägarna. Så det här fallet då med Helsingborgs stad och det här arbetet vi har gjort tillsammans med det lokala renhållningsbolaget NSR är superintressant av flera olika anledningar. Och man har någonstans utgått ifrån att fråga sig, hur mår egentligen stadens vägnät? Man skulle kunna bredda det och säga, hur mår stadens vägrum eller hur mår staden någonstans? Och det baserar sig någonstans på att man vill ha bättre insikt, man vill ha bättre koll på vad det faktiskt som händer på vägarna. Vad är det som händer när det gäller vägskador och annan typ av infrastruktur som kanske behöver bytas eller att det behövs en åtgärd.
Och ett sätt att göra det här då är att vi har jobbat tillsammans med renhållningsbolaget. Vi har utrustat ett tiotal av deras sopbilar med en smartphone i vindrutan. De är ute och hämtar in sopor. Och det som är så pass bra med de här renhållningsbilarna är att i Helsingborgs stad så täcker de gatnätet var 14 dag. Många ställen så täcker de väldigt mycket oftare än så. Det gör att man får täckning på hela stadens vägnät på så kort tid som 14 dagar. Så varannan vecka så har då Helsingborg en helt uppdaterad bild av hela sitt vägnät. Man kan ta bättre och smartare beslut. Och det som är så pass bra också med de här sopbilarna är att de redan utför sitt arbete. De är ute på gatan ändå, så att vi tillsätter liksom inga fordon på vägarna. Vi bidrar på så sätt inte med mer utsläpp, inte med mer trafik på vägarna helt enkelt. Utan det är ett ytterligare sätt för dem att samla in då resurser som Helsingborg stad brukar gilla och kalla det. Att de redan hämtar in olika typer av resurser. Att utrusta det här fordonet med en smartphone och vår AI-algoritm. Och att kunna samla in ytterligare användningsbar data och resurser. Den här datan då görs tillgänglig för Helsingborgs stad som sagt. Istället för att då en invånare ska komma och klaga på ett potthål, att de har kört sönder sitt fordon eller att det är någon som har cyklat ner ett potthål, så får man den här informationen direkt istället och kan åtgärda det förhoppningsvis innan det blir ett klagomål. Man kan också börja kolla lite mer långsiktigt, jobba lite mer proaktivt. Om man sätter in rätt åtgärd i rätt tid kan man börja jobba mer proaktivt just med underhåll för gator. Man skulle kunna helt enkelt förlänga livslängden över tid på sitt gatunät, hålla standarden på en mycket högre nivå för att då säkerställa att underhållsskulden inte växer som jag vet att det gör i många städer och många kommuner idag. Men man kan också kolla på annan infrastruktur. Säkerställa att vägmärken syns, att det är rätt information som visas. Vi jämför all den data vi sänder in med MDB. Säkerställa att det är rätt hastighetsinformation på vägarna. Vi kollar om hastighetsskyltarna är smutsiga, solblekta, om de är lite sneda och så vidare. Och det här är information som går då i realtid till Helsingborgs stad. Och sättet man har jobbat på innan har ofta varit att man har haft en datainsamling kanske en gång per år, men ofta väldigt mer sällan än så. I Helsingborg tror jag att det är en gång vart 50 år sedan innan. Det innebär att den här datan blir väldigt fort inaktuell. Man tar beslut på gammal data, data som kanske inte längre är korrekt. På det här sättet kan vi då hela tiden hålla den här datan uppdaterad och få en täckning på hela vägnätet då för att Helsingborgs stad ska kunna ta till ett bättre beslut. Jag tänkte väldigt bara snabbt, och det jag tänkte nämna också här är att jag försökte göra med den här triangeln, det är att vi har ju ofta haft ett oerhört bra utbyte med Helsingborgs stad i det här fallet, som har varit en grym aktör på att faktiskt hela tiden berätta vad är det de behöver för att kunna ta de här besluten. Vad är det i datan de behöver se för att de ska kunna fatta bättre och snabbare beslut? Så vi har ju någonstans genom den här triangeln ett utbyte med alla aktörer. Jag tycker det visar någonstans på vikten av ett samarbete. Att använda fordon som redan rör sig på gatorna. Helsingborg som då är behovsägaren. De vet vad de behöver och att vi då som teknologileverantör lyssnar på vad de behöver. Men också jobbar med NSR då och hela tiden kolla på vad är det NSR skulle vilja ha för data. Hur skulle vi kunna hjälpa deras processer att bli mer effektiva. Hitta sopkärl som står ute på gatan. Hitta till exempel ställen där de inte kommer förbi så lätt på grund av vegetation eller annat som gör deras jobb svårare. Så den här triangeln visar någonstans på ett utbyte och ett samarbete som har fungerat oerhört bra i det här fallet. Men jag tänker, nu har jag pratat mest om hur vi har jobbat med kanske vägskador och vägmärken i Helsingborgs stad. Och det var inne på att Helsingborgs stad har varit oerhört viktiga för oss också i vår teknologiutveckling, att de har pekat i andra riktningar där vi kanske också borde kolla. Andra områden som är oerhört viktiga framför att hålla koll på. Och jag har skamlöst tagit den här bilden från Andreas på Helsingborgs stad som ofta brukar visa den här och andra typer av möjligheter med den data vi samlar in. I varje fall vi upptäcker en vägmärke eller en vägskada så tar vi en bild. En liten snapshot i realtid. Och den här datan kan ju då, även om vi inte i det här fallet detekterar de här automatiskt, så kan man då använda den här bilddatan för att kolla på räcken till exempel, trappor, annan typ av infrastruktur som staden såklart är ansvariga för. Har det sopats? Har gruset plockats upp efter vintern? Hur är det med väglinjerna? Andra typer av vägmärken kanske. Men man får någonstans en uppdaterad helhetsbild av sitt vägnätverk och vägrum. Så att det är det här jag skulle vilja någonstans avsluta med och kanske förhoppningsvis öppna upp lite tankar här om att det finns många andra möjligheter och ber er kanske att fundera på vad som skulle vara viktigt för er i staden att hålla koll på. Men vi ser ju som sagt här att det finns ett stort behov av uppdaterad data. I det här fallet är det svårt att täcka vägnät.
så ofta som var 14 idag. Och vi gör det möjligt med den här enkla och flexibla lösningen då, som är att montera en smartphone i vilket forum som helst. Så att jag tänker att jag förhoppningsvis har någon minut till god här och avrundar och ser fram emot att prata med er och ta era frågor i de här breakout room. Så det var allt för mig. Tack så hemskt mycket. Jag tycker det är jättebra att du visar den här triangeln liksom med värdet av att kombinera verksamhetskunskapen med också er expertis inom det här området. Man funderar också så här, om ni rent hypotetiskt att faktiskt skala en sån här lösning till fler kommuner och också då samla in data från fler och hur tänker ni kring en sån framtid så att säga? Mm, ja, men det är jättebra fråga. Och de möjligheterna. Ja, absolut. Men i det här fallet så är det renhållningsfordon, vilket är väldigt bra på många olika sätt. Vi jobbar också med taxibil bland annat. Vi har 30 stycken taxibilar som rör sig i Stockholm. Vi har bussar som rör sig upp i Umeåområdet bland annat. Men jag ser också någonstans en framtid att den här lösningen kommer så småningom sitta integrerad i alla våra fordon. Och att man kommer som invånare kanske eller som ett företag få välja att dela den här datan. Och då kommer man ju kunna se en helt annan typ av skalbarhet där man alla fordon som rör sig på vägarna blir någonstans datainsamlare. Och vi bygger ju någonstans lösningar redan nu för att den framtiden ligger kanske om ett par år och sådär. Men hela tanken med vår lösning är att med tanke på att den är så pass flexibel att det är en smartphone idag. Att det går att sätta vilket fordon som helst. Att det ska kunna gå att använda i en liten kommun eller stad. Eller för då Trafikverket som har ett oerhört behov av att täcka hela Sveriges vägnät. Så att jag ser positivt på möjligheten att skala det här och att det kan användas på andra ställen också. Bra, tack så mycket. Och vi ska snart börja faktiskt runda av för idag. Det har varit jätteroligt att lyssna till alla er som har presenterat. Innan vi avslutar idag så vill vi bara dels påminna om att om det är så att ni nu har kanske en projektidé på gång där ni också behöver söka finansiering så finns ju den här Vinnovas utlysning starta er Arias öppen nu och stänger 12 september. Och det kan ta ett tag att göra den här ansökan. Det kan bruka vara lite av ett skrivjobb man behöver göra. Så att kom ihåg att komma igång i tid. Mer information om själva utlysningen finns på Vinnovas hemsida. Vi länkar också vidare från AI.se, nästa kraftsamling. Och sen har vi också samlat information på våran plattform MyAI. Där ni kan läsa mer om detta. Vi kommer också dela med oss av dagens presentation på MyAI. Och vi ska också försöka lägga ut kontaktuppgifter till de som har presenterat här idag så det också går att ställa frågor i efterhand. Också som en påminnelse att tänka på om det är så att ni sitter nu och har blivit kanske inspirerade idag eller redan sedan innan har en projektidé igång så brukar vi försöka tipsa om det är så att ni vill komma igång att utgå faktiskt från de behov som finns, att det är väldigt, väldigt viktigt att ni tittar på behoven och nyttan som ni kan åstadkomma med hjälp av AI. Och att ni fångar upp de idéer som ni får kontinuerligt i er organisation och ser till att ni har en struktur för det. Var också måna om att förankra projektet i hela organisationen och också såklart med er ledning och som behöver ju förstå för att kunna ta beslut av olika slag. Det är också viktigt att när man sedan väl är igång att hela tiden sprida kunskap om projektet bland kollegorna. Inte minst för att fler kanske ska få kunskap och kompetens inom AI. Men också att fortsätta den här förankringen som är så viktig. Vi brukar också prata om att det är viktigt att ta höjd för att vardagen kommer att kräva er uppmärksamhet. När man arbetar i exempelvis en kommun. Man har ju ett uppdrag som man måste följa. Och ibland kan det vara svårt att knö in också utvecklingsprojekt. Så att ta höjd för det när ni tittar på hur ni ska planera upp det här. Och sen skapa förutsättningar för att också man kan lära av projektet. Både i er organisation men också kanske sprida till andra. Nog om det. Stina? Ja, och som att det inte är nog med event här, men nästa torsdag den 11 maj så arrangerar vi tillsammans med SKR det öppna AI-nätverket som är för kommuner och regioner. Och det är mellan klockan 9 och 11. Så där kan ni också gå in och anmäla er om ni inte har gjort det. Och inbjudan ligger uppe på vår webbsida och sen under event.
kan också säga att syftet med det nätverket är ju mycket av erfarenhetsutbyte och att vi ska dela kunskap mellan kommuner och regioner. Så vi brukar alltid ha med några användningsfall och lite annat för att också inspirera. Så att anmäl er på, som Stina sa. Och sen precis som Rebecca nämnde innan, att vi kommer lägga upp den här, vår presentation på vår på MyAI. Och MyAI är ju en användardriven samverkansplattform som är kostnadsfri och öppen för alla. Så att där kan ni också gå in och hämta än mer inspiration. Det finns utbildningar och ännu fler användningsfall. Vi har även en samlingssida för kraftsamlingen på MyAI där vi samlar all information där också. Och även som sagt på vår webbsida ai.se har vi också en landningssida för kraftsamlingen. Så. Med det så avrundar vi för idag och vill tacka er alla som varit med och ställt kloka frågor och också alla som har presenterat idag. Vi är klara lite tidigare än vi hade tänkt, men då får ni också lite kanske längre lunchpaus. Så tack alla som har varit med. Vi hörs och ses igen förhoppningsvis och glöm inte att ta del av som sagt mer inspiration och användningsfall på MyAI. Och vill ni komma i kontakt med mig och Stina i efterhand så går det också givetvis bra. Så tack så mycket för idag.